Victorias och Daniels kärlekssaga började på gymmet. Året var 2002 och prinsessan Madeleine lyckades dra med sig sin stora syster till Daniel Westlings gym, Master Training. Och det dröjde inte länge innan Tycke uppstod. Men att en kronprinsessa dejtar en vanlig kille från Ockelbo utan någon högre utbildning eller träning i hur man för sig med kungligheter möttes med viss skepsis från kungahuset. Drottning Silvia försökte prata med sin dotter om valet av pojkvän men Victoria var uppe över öronen förälskad. Så det fanns inte mycket annat att göra än att acceptera Victorias val. Och det är många som har frågat sig hur Victoria ställer sig till ett eventuellt giftermål. Många kanske känner krav på sig att bilda familj när de närmar sig 30. Är det någon, något som kumpisessa känner? Nej, inte, inte egentligen. Utan, eh, det får komma när det kommer. Helt enkelt. Nej, jag känner faktiskt inte någon som där brottska. Det har genom åren satts upp rätt så tuffa regler för kärleksparet. Daniel fick inte lov att medverka på några officiella tillställningar och han fick heller inte fira jul med kungafamiljen. Dessutom fick han genomgå träning i språk och vett och etikett för att matcha Victoria. Men till slut fick Daniel och Victoria bli sambos. Under våren 2007 flyttade paret ihop i en sjöflygel på Drottningholms slott. Och lite senare samma år kunde vi också höra Silvia slå fast att kärleken är det viktigaste när det kommer till barnens val av partner. Det är självklart att vi som föräldrar önskar att alla våra barn är lyckliga och också gifta sig med dem de verkligen väljer och älskar. Det tycker jag är det viktigaste. Och nu Efter sju år är Daniel alltså godkänd och förlovningen är ett faktum. Så Nu har vi ett storartat bröllop. att se fram emot.